Hallå, hallå. Hallå. Ja, vad heter du? Kia. Du, hur gammal är du? 24. 24? Mm. Men vad ska du sjunga för låt? Jag tänkte köra... Vad heter Price Tag? Med Jessie J. Kör igång. Mm. Seems like everybody got a price. I wonder how to sleep at night. When a cell come first and a truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got your shades on your eyes and your heels so hot that you can't even have a good time. Everybody look to the left and everybody look to the right. Can you feel that? We're paying away the love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, tack. Money. Kan du ta något rockigt nu då? Jag vill se dig i den genren där du vill vara. Okej. Okay. Living easy, living free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Men nu sjunger du ju en rocklåt fast som en R&B-sångerska. Eller jag är ute och simmar nu. Cyklar. Mm. Sjung en låt till. Ta en refräng på något. Vad okay. Som helst. Behöver inte vara en rocklåt. Vad som helst. För jag tror inte du är rock heller. Jag tror inte jag är. Jag tror du är en poptjej, om jag ska vara helt ärlig. There is a house in New Orleans. They call the rising sun. And it's been the ruin of many a poor boy. And God, I know. I'm one. My mother was a tailor, and she sewed my new blue jeans. Tack. Hur gammal var du? 24. Jag fyller 25. Om en månad. Men vet du vad? Jag ger dig chansen till slutaudition. Yes. Får vi se om du sticker ut eller inte? Då är det rätt. Okej, kom och hämta din guldbiljett. Tack så jättemycket. Tack. Tack. Varsågod. Tack. Tackar. Kör hårt. Tack. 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 Det är så ont.